Vasakronan har integrerat hållbarhetsarbete i sin affärsmodell sedan 2008 och har snart en helt grön tillgångsmassa. 2013 började vi emittera gröna företagsobligationer för att även göra skuldsidan grön. Och vi har som mål att 100% av skulden ska vara grön. Det här är ändå nästa steg när vi gör världens första gröna företagscertifikat där vi öronmärker tillgångarna. Vi hoppas att fler bolag ska följa efter. Rewrite tomorrow.